Jag lyfter ofta fram det här med flytbrygge under flytbrygge, för där hittar man i princip alltid mycket stora blåmusslor. Och så även på pålar och sånt där på vanliga fasta bryggor. De naturliga blåmusselbankarna kring västkusten har nästan försvunnit, medan musslan istället överlevt på artificiella konstruktioner. Tills nu. Vi har kommit till Byfjorden i Uddevalla, där vi har fått höra att blåmusslorna plötsligt har återvänt. Lars-Olof Axelsson från projekt Fjordtorsk visar oss till de nysättlade musslorna. Och de har kommit tillbaka. Med besked. Mats Lindegarth som forskare om blåmusslan uttrycker sig med tillförsikt. Det är inte omöjligt att man kan ha en långsiktig nedgång utav musslor samtidigt som man enstaka år och på enstaka platser får väldigt mycket rekrytering. Nu verkar det som det har varit extremt. Jo, vi får se det. Det kanske sätter spår i populationen under många år framöver. Men det är ju det som vi kanske hoppas att kunna följa upp också här då. Jag har ju hört också ifrån musselodlaren från Skånfjord där, som har jobbat i många, många år. Han har ju aldrig sett så mycket sättling som det har varit i år. Blåmusslorna drar till sig en rad olika organismer som tycks trivas kring och på musselbankarna. Är blåmusslans återkomst ett kvitto på att havet börjat återhämta sig? Eller är det en signal på en obalans med dessa enorma mängder? Det är väl positivt tycker jag, och intressant att se vad som händer med den här enorma sättling som har varit. Alltså, sen i och för sig, när jag tänker efter här, så har jag hört då att det verkar som om musslorna har satt sig väldigt mycket på ålgräs i området och kanske ligger och kväver ner en del ålgräsområden där. Det kanske inte är så positivt, men så är det ju så att säga naturens gång. Det är så här vi brukar känna igen ålgräsängarna. Och nu ser de ut så här. Det invasiva stilla havsostronet har ibland beskyllts för att konkurrera med blåmusslan. Det ser vi ofta att hittar man ett sånt här stort stilla havsostron, och då kan man ofta se blåmusslor sitta på dem som har funnit en livsmiljö där. Det är inte alltid så att säga negativt för blåmusslor. Det verkar finnas många anledningar till att komma tillbaka till musselbankarna och till Byfjorden.